fram den, nu vet han att det är. Den drog den från byxan! Den drog den från byxan! De kan bara kasta. Ja, hon är lite mer försiktig om mamma. Håll i den där biten. Där fick ni en sista va? Ja. Det är slut nu, ankor. Nej! Nu vill de ha mer av dig. Nej! Nej, de jagar mig! Hejsan. De kommer efter mig. Ja, de vet inte. Kommer de till mig? Kommer de till mig? Ja, de biter mig i tån. Han nafsade ju tån. Vilka knasiga. Jag vill ha mer nafs i tån. Mer nafs i tån. Aj! Nippa mig! Ja, men det får skylla själv när du sätter fram tån. Nej! Den tån! Den! Oj, kommer hela skocken och biter i tån. Nej, de var döda! Gjorde det ont? Nej. Det är jätteroligt. Hallå! Någon tagit mig.